Hej guys, innan denna vlogg börjar på riktigt tänkte jag bara berätta att lite senare idag kommer jag tillsammans med Junkyard att visa upp lite sprängfeta outfits på min Instagram, inne på Instastories. Så att följer du inte mig redan på Instagram, then do it, så ses vi där. God morgon guys och välkomna till en ny vlogg. Idag kommer faktiskt Kiki Norman hem till mig. Vi ska spela in ett poddavsnitt tillsammans. Och tanken är att vi ska göra det här hemma hos mig. Och så ska vi lägga ansiktsmask medan vi gör det. Alltså hur mysigt. Vi har dock ett litet problem. Min älskade granne har borrat hela morgonen. Alltså verkligen hela morgonen. Och jag menar vi ska spela in en podd. Så att det jag antar att jag måste göra när Kiki har kommit hit, det är att jag måste liksom upp och bara, hej, kan du hålla käften i typ 2 timmar för att du stör, som du har gjort i 3 månader redan. Jag är ju verkligen inte den här typen som typ så här går och knackar på grannar och klagar. Alltså det tycker jag bara är jättesåhär sorgligt. Jag menar, jag tvivlar inte på att den här människan måste göra om sin lägenhet av en anledning. Alltså jag menar, det är inte så att han eller hon typ bara, yay, vad kul att borra i 3 månader. Jag menar, det är säkert skitjobbigt även för han, hon, den, dem, whatever. Men jag kommer behöva gå upp och säga till dem, alltså jag måste vara realistisk. Vi kan inte sitta här och spela in ett poddavsnitt när grannen borrar. Sen är ju grannen absolut inte skyldig mig att ta hänsyn, men jag hoppas den liksom kan chilla 1-2 timmar bara. Jag måste städa, alltså man vill ju ha det fint när det kommer gäster, eller hur? Vi kör igång direkt. When there is no way back in, and we are the eye of the needle. Nu är tant äntligen färdig med städningen. Jag har dammsugit, skurat golvet, fixat disken, dammat av ytor. Jag har bäddat, varit iväg med sopor, ställt saker på det. Jag har verkligen städat all in, det är superfint nu. Vi kan kika hur det ser ut, sen är det dags för en dusch. Kolla vad mysigt jag har gjort. Här är köket, allt är undanplockat, ingen stök på bordet, ingen stök på diskbänken. Vi har tänt lite ljus här. Vi har tänt ljus där, alltså ljus, alltså jag behöver inte motivera, alltså levande ljus, måste. Alltså bordet, jag måste, alltså, det räcker! Ni som alltid gnäller på att jag har mössa för ofta, passa på att njut för att idag blir det, eller jag tror inte det. Ingen huvudbonad. Jag har blåst håret, in med lite hårfibrer, lite vax på sidorna för att platta ner. Inget märkvärdigt alls, men jag älskar ju huvudbonader, jag har alltid velat bära keps. Någonting, sen vinterhalvåret, det måste ju bli mössa, alltså jag menar en keps. Alltså värmer den någonting alls? Jag tror typ inte det. Skitsamma, världen stannar, Amir har ingen huvudbonader. Okej guys, Kick är hos mig och jag är på väg upp till den här grannen nu. Alltså, jag är fett nervös, alltså jag är verkligen inte typen som liksom klagar på grannar, men jag måste. Alltså nej, vad läskigt det där var. Han var jättetrevlig. Saken är den att jag tror inte de som har köpt lägenheten eller den eller vad det är. Jag tror inte de liksom är här om dagarna för att det såg ut som någon så här personal från en firma som höll på. Saken är den att han jag pratar med, han lägger bara golv. Och jag sa det till honom att jag bor inte ens i samma port som dig. Och ändå hör jag så att jag tvivlar på att det är golvet, för att det bör inte låta så pass mycket. Men han förklarar att även är en elektriker på plats som håller på och borrar. Och jag sa det, jag bara, alltså det är klart det är hans borrmaskin jag hör. Men han var på lunch nu, så att han lovar mig att det kommer vara tyst i en timme framåt. Och ja, Kiki är redan upp hos mig, så att jag bara kände det som hemma, jag ska bara gå och gnälla på grannen. Men det finns inga kaffefilter där i. Alltså guys, jag hittar inte mina kaffefilter, och det som stör mig är att för, alltså bara för några dagar sedan hittade jag alltså en sån här, alltså vi pratade en stor bunt. Och av den anledningen köpte jag ingen fler när de andra tog slut. Och vi hittar inte. Alltså jag har gått igenom varenda kökslucka, köksskåp 3 gånger typ. Speciellt när man vet att det har funnits. Ja, men det, och för så lite som 1-2 dagar. Du ska se att så fort jag har gått härifrån så kommer de fram. Nej men lägg av. Ja, det här är det värsta, man blir tokig på sig själv. Här är det. Det här ser ut att vara ungefär ett typ av grejer i alla fall. Lite wireless. Kan inte Alexander ha en gammalt kaffe för att ligga? Jo, eller hur? Jag borde ha här. Vad är då fördelen med att bo så nära mataffären?
Det är att man bara kan springa dit fort när sånt här händer. Så att jag sa det, jag bara Kiki, rodda, förbered, fixa allt du behöver. Amir, spring till affären. Okej, guys, vart har vi kaffefilter? Okej, kaffe. Filter kan ju liksom inte vara allt för långt ifrån kaffet. Här. Men gud, vad har man för storlek? 102, 1x4. Sånt här kan inte jag. Men gud, vad jobbigt. Ska man ta en av varje bara? Bara för att. Vi gör så, vi tar två. Bättre att vara på den säkra sidan. I made it. Amir, välkommen hem igen. Hur gick det med grannen? Det gick bra. De såg förstående ut. Det gjorde de. Jag förklarade liksom att jag bara, nu ska vi spela in podd här. Jag bara, då kan man inte hålla på med en borrmaskin. Det funkar liksom inte. Hur länge har du borrat? Två, tre månader. Dagligen? Ja. Ja, ja, det är faktiskt förfärligt. De kan hålla upp en timme tycker jag. Ja, men det sa jag. Jag bara, jag har inte sagt ett ord på 2-3 månader. Så att ni borde kunna bjuda på en timme. Och de såg förstående ut. Det var väldigt fint uttryckt. Jag hade nog inte varit så vänlig. Men jag tänker att jag kommer ju kanske behöva träffa dem några gånger i trapphuset. Då kan det vara skönt om man inte liksom har skällt ut dem för kung och fosterland. Vet du vad jag gjorde medan du var borta? Vadå? Nej. Jag snokade i ditt badrumsskåp. Visst var det mycket kul? Det var ju ingenting. Va? Det är en himla massa tops. Men kollar du inte bakom speglarna? Nu måste vi gå och kolla. Nej, men Kiki, du har ju liksom kollat. Jag har varit i det tråkiga badrumsskåpet. Nej, men som du säger. Det är alltid så här konstigt när man hör någon säga eller när man tänker det själv, för att just som vi sa, jag sitter ju faktiskt själv hemma vid min dator och sen man kopplar så här, nej, men jag är liksom, jag är i nivå med de här som jag har sett upp till tid. Det blir så här, och nu typ så här med jämna mellanrum ibland kan jag gå in på någon som jag har följt väldigt länge och liksom verkligen inspirerats av och bara, den här är så grym, och så bara, men gud, jag har gått om den. Det är också så här reality checka just för att. Men hur känns det då? Blir du stolt eller är det lite läskigt? Eller? Alltså självklart stolt, självklart. Men sen, jag tror att jag behöver det här. Och folk frågar alltid så här, men vadå du behöver? Jag har jättestort bekräftelsebehov, jättestort uppmärksamhetsbehov. I och med att jag håller på med YouTube och att det kanske har råkat gå bra. Självklart har jag ju tagit mig dit själv, men jag vill inte säga att jag är superchockad heller, för att det här känns väldigt, ja, precis som att jag vloggade i 8 år. Jag är en person som jag tror att jag behöver synas och höras, annars mår inte jag bra. Vad är det som gör att du är så poppis då? Hur har du blivit så här stor? Jag tror folk gillar det här ofiltrerade. För att man kan nästan säga att min YouTube-kanal är typ motsatsen till Instagram. För att på Instagram är allting jättefint. Alltså jag vloggar, som det kallas. Jag kan sitta inne på toaletten, köra lite morgonbehov. Kan sitta och gråta. Nej, men det är så här, jag gråter, jag är arg, jag skrattar. Det är så här, jag tar liksom inte ner kameran bara för att en viss sak händer. Utan den är ner. Det är mycket känslor. Ja, jo, men det också. Jag tror folk kan relatera. För kollar du på de här som är perfekta, det går inte att bara så här, ja, men det här relaterar jag till. Så är det ju inte. Men jag tror att folk liksom känner att det är på riktigt. Vad är det svåraste med att vlogga då? Day 2. Alltså vet ni vad jag funderar på, guys? Eftersom att jag aldrig avslutar mina vloggar liksom kvällstid eller samma dag jag filmar dem. Borde jag inte bara göra att dagen efter, för att jag vloggar ju liksom oftast varje dag i alla fall. Borde jag inte göra så att dagen efter, precis innan jag ska starta den nya vloggen, så avslutar jag den förra. Och så blir det som att varje vlogg faktiskt avslutas där nästa sen kommer börja. Vad tycker ni om det? Alltså kommentera jättegärna och berätta vad ni tycker. För att gillar ni det, då kan vi köra på det. Gillar ni inte det, då skiter vi i det. Nej, men på riktigt, kommentera jättegärna, berätta vad du tycker och så får vi liksom ta det därifrån. Igår var i alla fall en jättetrevlig dag. Alltså podda, alltså jag gillar att gästa poddar, för att är det något jag verkligen älskar så är det att prata. Alltså min käft liksom, det är ju det jag kan ju prata, jag kan mala på. Men jag tycker faktiskt det är jätteroligt att gästa poddar, och det är faktiskt så att jag vet inte om jag får säga det här, men jag säger det ändå. Det är så att
Jag ska live-podda. Det finns en podd som drivs av 2 personer. Och det är en live-podd inplanerad. Men det är så att en av de här 2 kommer inte kunna följa med. Och då ringde den andra mig bara så här: jag vill att just du liksom, ja, men blir min sidekick. Och jag bara, why not? Först blev jag så här, jag bara, men jag kan inte podda. Alltså jag menar, det är en sak att faktiskt gästa en podd. För att du har ändå någon som ställer frågor och liksom, ja, men bestämmer vad du ska svara på. Men jag skulle liksom vara med och leda podden nu. Så att det här blir en helt annan grej. Men man ska inte vara rädd för nya grejer. Det är väldigt främmande. Men jag tror det kommer bli skitroligt. En erfarenhet rikare kommer jag bli. Och ja, nu hoppas jag att jag inte har sagt mer än vad jag får. Men jag kommer berätta mer när det närmar sig. Ni ska få följa med. Jag kommer vlogga på plats. Det är klart jag ska vlogga. Podda, vlogga. Why not? Vi syns i alla fall imorgon igen med en till vlogg. Bye!